Ja, det är ju så att Magnus Simonsson, som normalt sett jobbar i baren här på Eriksboda brunn, han är ledig här ikväll och firar med kompisar med mera. Han fyller 47 år idag. Då ska vi ta ett fyrfaldigt leve för Magnus Leva han. Hipp hipp! Ja, vi gratulerar dig Magnus på din födelsedag. Hoppas det var trevligt för dina kompisar och allt möjligt. Vi ska ta en kurs som är någon som heter Österlevisa. Ja, ja, ja. Yeah.